Vad dricker du? Med cola? Cola, ja, socker. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Kör. Han är på chippen där. Kolla ut. Han ser chipsugen ut. Styr dubbarna! Du inte se det! Det är solklar, Robban, men gå inte i det! Helvete! Så igen! Är det Linus? Nej, jag slår inte den. Gå in i brällorna! Hur svårt kan det vara? Det är så jävla ont. Vad har du kvar nu, Roman? Det går 26. Åh, herregud, menar du att det är 19 kvar? Jag kan lägga mig här med det. Ja.